Hej, jag heter Anders Retzner och jag jobbar med grundvatten på Sveriges geologiska undersökning. Idag tänkte jag prata om grundvattensituationen i Sverige. Och om vi börjar med de små magasinen så är grundvattennivåerna under den normala för årstiden i större delen av Sverige. Det innebär ett dåligt utgångsläge för dem med egen brunn i sommar. Om vi tittar på de stora magasinen så är situationen något bättre. Men vi har låga nivåer i framförallt östra Svealand och nordöstra Götaland. Och om vi blickar framåt i de små magasinen till juli så kan vi se att om det blir en torr väderutveckling så kan det bli en utmaning för dem med enskild vattenförsörjning. Det kan bli låga nivåer ungefär som sommaren 2018. Om det däremot blir en normal väderutveckling så får vi fortfarande låga nivåer, men det kan vara ungefär som sommaren 2016 och 2017. Så från oss här på SGU så önskar vi er tyvärr en blöt och kall sommar.